Jag är lite nervös. Mm-hmm. Jag har ju blivit ombedd att vara tomt i år, va? Nej, vad roligt. Ja, jo, visst. Jag hade tänkt att jag skulle göra någonting lite mer traditionellt. Jag ska vara julbock, eller? Ja, en typ av variant på det. Jag tänkte att jag skulle komma in som liemannen. Och säga någonting i stil med att... ho, ho, ho. Jag ska ta livet av er allihopa. Jag har precis mördat tomten. Nu kommer jag ta er. Jag tror du kan bli riktigt lyckad faktiskt.